Potenssvaga målgrupp kan vi erbjuda ännu fler härliga kameravinklar när kuttersmycket Lulu Carter tänder ljus och buffar upp marockanska kuddar. Och det är så himla härligt med kuddar, för att man vill ju bara hålla på och fluffa och fluffa och fluffa och gosa och gosa. Hallå, här uppe. Precis. Så där någonting då, va? Bosse! Så håll ut, för vare sig du inte eller absolut inte vill, så är de nu tillbaka. Äntligen hemma!